då har vi de 13 ekipagen samlade i startvolten inför kvällens femte lopp V65s andra avdelning. Då har vi klart för start. Klart. Ett. Två. Kör. Så den har gått i V65s andra avdelning. Det är nummer 2 GK Strateg som är på väg till ledningen. Startgalopp däremot för nummer 3 Decoder. Som andra följer nummer 1 Orange Chand fram där sedan som tredje häst. Nummer 5 National Day. Följt av 13 Mary Silvio, 12 Rio är trea i andra spår. 2 GK Strateg leder och drar undan flera längder för 1 Orange Chand. I andra spår sedan 5 National Day som är framme som tvåa just nu när vi kommit ur den första svängen. Sedan följer 6 Seger Bob följt av nummer 4 GK Idaho. Men ledande 2 GK Strateg upp till 500 meter på kilometertiden 1.18. Följt av andra hästen som är nummer 5 National Day. Som söker sig närmare ledaren. Sedan följer 1 Orange Sand, 6 Seger Bob, Mary Silvio först i andra. Följt av 12 Rio. Där bakom i andra spår 7 El Sand som tredje. Fjärde par utvändigt 10 Shannon Box. Som i sin tur följs av Pans Double Trouble. De kommer då här upp till varvspassering från de sista position. 8 Spring Moon i spåren. Kommer till varvspassering här då strax för 1000 meter för ledande 2 GK Strateg som kommer till varvet på 18,2. Snabbt i spåren 8 Spring Moon som förbättrar sig fram till 2 GK Strateg 13 Mary Silvio. I andra spår sedan 12 Rio i tredje spår där hänger Spring Moon. Ska ut här strax på den sista bortre invändigt. Har lite nummer 1 Orange Sand lite problem att hänga på. Sedan följer där utvändigt läge för 7 El Sand. Nu attackerar också nerifrån de bakre regionerna nummer 10 Shannon Box som kommer ett relativt snabbt angrepp. Det är nummer 8 Spring Moon ut i spåren som är på väg att runda Mary Silvio. 2 GK Strateg leder med halvvarvet kvar till mål. Framme som 4 10 Shannon Box som femte kommer 9 Pans Double Trouble när vi halvvarvet kvar till mål. Här kommer det spåren. Nummer 10 Shannon Box som går bra ut i tredje spåret på väg att runda fram utvändigt ledande 2 GK Strateg. Ska de få tag i nummer 2 GK Strateg när Shannon Box är ute i banan? Övriga har det tungt. Letat sig ut i mycket vida spår också. Nummer 4 GK Idaho. Men när vi är inne på upploppet så är det 2 GK Strateg som leder. Jagar utav Shannon Box som provar att komma närmare. Kommer kanske lite närmare när 100 meter kvar. 2 GK Strateg före Shannon Box GK Idaho provar ut i banan. Men greppet här. Det har Anton Knutsson, 2 GK Strateg. Diskvalificerad nummer 3, Decoder med Alexandra Wiesén.
5 V65s andra avdelning här segrar program nummer 2 GK Strateg och Anton Knutsson på tiden 17,4. På andra plats nummer 10 Shannon Box, Katrin Fajersson och 3 nummer 4 GK Idaho Kjell Gustafsson. Ordningsfält följer mål 2-10-4. GK Strateg är uppförd av Hillelöf Björkman och Björkman. Det är Minna och Annika Nilsson som äger. Annika Nilsson tränar i sulken Anton Knutsson. Och då hälsar vi Anton hjärtligt välkommen in till vinnarseken tillsammans med nummer 2 GK Strateg. Andra avdelningen på V65 till Anton Knutsson och GK Strateg. Gratulerar. Tack så mycket. Ja, om du fick köra loppet innan, drömscenario, hur såg det ut? Ja, det var väl ungefär så här att ta ledningen och sen ja, köra på lite och försöka hålla ett jämnt tempo. Så jag tyckte väl att de största motbuden fanns på 40 tillägg. Så att, jag trodde det skulle bli svårt för dem att ta om vi kunde hålla ett jämnt tempo där framme. Har du koll på att de var ute i spåren och viftade lite med? Ja, de kom lite från alla håll och kanter, men han gjorde ett jättebra lopp. Och han hade startat på 11 månader och han presenterade sig i ett jättefint skick och en jättefin författning. Så att, det är hatten av och en stor eloge till Annika och familjen som levererade honom på det sättet. Och i slutsvängen, det såg ut att vara 2-1 som gjorde upp om det. Vad kände du? Ja, jag kände att han har lite problem genom kurvorna, men jag kände att det fanns tillräckligt mycket att åka med för att vi skulle kunna hålla undan. Vad kan det här bära hän efter det här i comebacken? Som sagt, jag tror han kommer givetvis bara bli bättre med lopp i kroppen. Och jättefin, trevlig häst, bra trav, så att, det kan bli intressant att följa. Grattis sådär. Tack så mycket. Tränare, Annika. Kom här, gratulera. Tack så mycket. Hur känns det? Ja, jättebra. Vad hade du för förväntningar på förhand? Ja. På loppet? Ja, nej, inga större. Han har inte startat på 11 månader, så ja, det var jättekul. Och du kusken berömde vilken fin författning det var i hästen. Ja. Mm. Vad tänkte du under upploppet? Ja, jag tänkte inte. Nej, det var jättekul. Mm. Hur är det att ha att göra med hästen i träningen? Han är världens snällaste, så han är enkel, är han. Så han är lätt att ha att göra med. Ska du fira segern nu? Ja, det ska vi göra. Det blir champagne. Så ja, grattis! Tack! Då ska vi ta och hylla vinnaren i lopp 5. Upploppet ner kommer Anton Knutsson bakom Annika Nilssons nummer 2, GK Strateg.